Hallå, denna Bollborgsmässoafton. Ja, det är lite peglat här med rullad hatt om man säger så. Jajamän. Jag hoppas att ni har det bra i stugorna allihopa. Jag har det jättebra här. Tatt med en liten stänkare. Ja, det är ju Bollborg då, så att det får man ju faktiskt lov att göra. Ikväll klockan 8 så ska vi köra live. Ja. Då är det Rulle, då ska ni få veta vad som gäller. Och jag tänker osökt på, vi ska ju prata om djur ikväll. Och eftersom det är Valborg idag så tänker jag så här att folk de bränner ju bål nu på så här brasor och grejer. Och då kommer jag osökt in på det här med igelkottarna. De som ligger där i ris och buskar och ja, de kryper ju in där och gömmer sig. Och så tänder de på den här bålen då. Och så ligger de och blir stekta, levande. Det är ju så fruktansvärt. Det gör så jävla ont i mig. Så om ni hinner se den här videon, snälla, alla ni som ser och lyssnar. Försök att ruska i riset, kolla noga. Så att det ligger en igelkottsmamma med några unga kanske. Eller en hel familj rent utav. Och så blir de stekta fullständigt. Bara för att inte vi kollar noga innan vi tänder på. Jag vädjar till er att titta och ruska i riset och kolla noga. För de kryper in och gömmer sig där. Och de är ju nattaktiva, va? Så de kanske ligger och sover nu. Det var en min fotoleverantör i Hör. Jag bad honom i Hörby. Att han skulle kolla i riset. Jag skulle tända på en bål nu och skrev det. Kolla noga. Så att det ligger några djur där under. Eller igelkottar och så vidare. Det smärtar mig något så fruktansvärt om det händer någonting sånt. Alltså. Tänk er själva. Vilket scenario. Så fruktansvärt hemskt. Så för Guds skull, människor, titta efter mer än en gång innan ni tänder på. Skaka omkring det här riset. Ruska och håll på och lev jävel och skräm ut dem om de nu skulle ligga där. De förtjänar inte att dö på det sättet. Absolut inte. Det räcker att andra människor är elaka mot dem. Använder dem som fotbollar och misshandlar dem. Jag tycker det är något så vidrigt och vedervärdigt så jag blir vansinnig bara tänker på det. Speciellt en befolkning som inte är hälsamma från Sverige, om man säger så. De är ju inte snälla mot djuren alltså, och igelkottar och sånt där. De ser ju det som något helt annat än vad vi gör. Och Gud förbjuder sig, och fan, man skulle se någon jävel göra som en igelkott, sparka fotboll med någonting. Jag vet inte vad jag hade gjort, alltså. Jag hade blivit fullständigt rabiat. Men, och jag har ännu inte sett i alla fall som tur är. Jag hoppas att slippa se det också. Men från det till att ni ska ha det jättetrevligt. Ni som tänder på en bål och tar en skål och så vidare. Va? Det är väl jättekul. Och ni att ni umgås och äter gott och dricker gott och gör det med sans och balans. Och inte häverier så ni blir redlösa. Redlösa. Det finns ju ramlösa annars istället för redlösa. Så finns det ramlösa. Så att tänk på det mina vänner. Ha trevligt och ha kul. Drick inte alkohol för att ni ska bli stora och starka och så vidare. Personligen gör jag inte det. Jag är stor och stark redan ändå. Det ser ni ju själv. Vilka bikeps. Ja, kolla här. Det ser jag. Kolla. Lagligt då. För hacker ska jag ta land för det. Nej, nej. Så är det. Men som sagt, bara ni får ha en jättetrevlig Valborg. Och klockan 8 ikväll då så kör vi live, jag och Joakim. Och det kanske fler som vill vara med, vad vet jag. Men det säger vi så länge. Och som sagt, bara jag lyfter på hatten och önskar en riktigt trevlig kväll. Tjingeling.